go natural. De var ganska smäckig utladdning tycker jag. Frank vart imponerad av dem. Ja, kanske. Nej, förlåt! Det är lugnt att klara oss. Vad fan hände? Det var en... Det var en stolpa eller? Ja. Där fixar du. Oh snap. Gotta go fast, kör. Kör, go, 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 go. Oh, I can't finish the Hello, but I can fix. Do I want a helicopter? Do it for a leap.